Så hörni, är vi framme i historien då det låter som det gör idag. Det bildades storband på löpande band och nu som sagt med många vita musiker i. Vi känner alla orkestrarna och deras ledare. Det började väl ungefär med Paul Whiteman, Jimmy Lunsford. Sen kom bröderna Dorsey, Jimmy och Tommy, Glenn Miller, Benny Goodman. Och sen så småningom, längre fram 50-60-talet, kom Lenny Tristano med sitt storband med stratosfärtrumpeter som spelade så illa högt så det var inte sant. Hur högt upp gick de, hör ni? Så där, FGA där uppe i himlen någonstans. Hör ni, trumpetarna i Tristanos band spelade med njurbälten. Ja, oja, det frestade så oerhört hårt på så att det gjorde de. Nå, superstjärnan var dock fortfarande en svart musiker. Med oefterhärmlig röst och lika personligt trumpetspel. Gissa vem? Louis Armstrong, som inte sågs med blida ögon av sina svarta fränder. Varför det? De tyckte att han var för mycket onkel Tom-typen. Mm-hmm. De tyckte inte om hans alldeles för, tyckte de, lismande inställning till den vita överheten. Ni vet, det var ju fortfarande den tiden där de vita musikerna, när de turnerade, gick in huvudingången. Och så gick de svarta musikerna bak i vägen och satt i köket. Och vi ska inte tala om vilka nästan upplopp det blev när svarta flickor sjöng sånger som uppfattades som ett hot mot den vita rasen. Men som sagt, Louis Armstrong med den härligt hesa, underbara rösten. Nå, nästa verk hör ni med Amiralens storband passar väl alldeles utmärkt till vad jag talar om vad som hände. Det här kunde bli starten till något stort, det vill säga this could be the start of something big. We'll be right back.